Nej, men kolla. Den här känner ni igen, va? Ja. Den är servad med olja och filter och nya däck. Så helt rekonad invändigt också. Åh, jäklar. Ja, det trodde jag faktiskt inte. Nu blir jag jätteglad. Härligt. Där har du nyckeln. Tack. Jaha, vad tänker ni nu då? Vad ska vi göra med bilen då? Den är så fin. Ja, jag vet inte. Faktum är att den är i ordninggjord nu för att jag tänkte att vi ska sälja den. Ja. Alltså just nu vill jag krypa ihop i ett hörn och lägga mig. Smitta undan. Sen har vi ju en sak till och det är ju den här tvn. När jag köpte den väldigt nyligen. Så NetOnNet är ju en ångerrätt som vi kan utnyttja fortfarande. Jag tänkte att vi gör så att ni går in, stoppar tillbaka den i kartongen och så landar in den i bilen här. Mm. Och så lämnar jag in den på vägen till vi åka. Ja. Okej, men då får jag göra det så hakar ni på mig sen. Yes. Mm. Ja. Åt helvete. Om man får tillbaka den där jävla bilen, då ska han också sälja skiten. Tar du tvn och bär den? Ja. Frågan är ju bara hur mycket vi kommer sitta i soffan nu. Ingenting. Ja, det kanske verkar taskigt här att komma förbi och ge sken om att de ska få tillbaka bilen. Och det var nog det gladaste ansiktsuttryck jag sett på Pontus i alla fall hittills den här veckan. Men det blev ju kortvarig glädje för att naturligtvis ha gjort den i ordning för att vi ska sälja den och få ut maximalt betalt. Och det ska vi sticka iväg och försöka få nu. Här har vi bilen, ja. Precis, som vi snackade om. Så du får väl ta en liten koll på den då. Ni har ju polon. Mm, men det funkar inte med en bil. Nej. Ja, vad säger du? Den är väl lite smårostig men helt okej annars. Så man kan väl få en liten slant för bilen, men... Men har ni, jag tänker, ni har ju mycket andra bilar också, så ja, ni kan göra någon deal eftersom ni behöver en bil. Bilar. En bil till. Ja, och vi har ju en Saab till exempel som står inomhus. Kan du ta ut den här? Kan vi kolla på den här? Ja, men absolut. Det suckar, Pontus. Mm. Till att börja med funkar ju inte med en sedan. Vi har 200, vi ska få plats med en barnvagn, vi ska få plats 3 personer. Ni måste ju göra uppoffringar nu och det går ju att ha barnstol i fram och varsin hund bältad i bak och så en i mitten i bak, vuxen. Det vi skulle kunna göra det är att vi erlägger 7000 kronor emellan då. Ja, vi har ju inte så jävla mycket val så... Nej, ni måste få ner driftskostnaderna och få 7000 emellan. Ja, nej, men vi får väl köra på det. Okej, bra, men då kör vi på det, 7000 emellan. Jättebra. Pontus reagerar väl starkt nu när skevan blir såld. Att han skulle reagera så här starkt på bilar, det trodde jag väl inte.